Julen, fuck off. Bilen höll på att ta den tog tag i mig. Det är någon som knuffar ner bilen. Kolla, de knuffar ner bilen i trappan. Vilken jävla hydraulik den här bilen har. Det är tyst lampa. Ah, det är en butcher där uppe. Ja, men kom ner här i trappan. Du kommer jävligt mycket problem. Kolla här, min bil. Nigger. Du dog. Du dog, ja. Jag dog av en jävla zombie. Ja, en vanlig van. Jag kastade mig ner för hela berget, men att dö av en zombie, det är helt normalt. Men det står en butcher där uppe. Ja, men kolla längst upp i trappan sen. Ja, trappan är CP, so what? Nej, men titta vad som står i trappan. En bil? Ja. Det är den jag parkerar. Fan, jag vill inte springa tillbaka. Är det här för någon jävla ställe? Jävlar, 1700 spänn. It's a personal ID. Ja, vi hittade det vi ska, eller? Nej, jag hittade laptopen. Hur fan kommer man ut? Här. Varför gick vi ens in i den där? Men vad fan, nu är en charger här ute. Här är det. Ja, GF. Fucken kommer komma upp här. Ska vi döda honom? Jag var långt om att springa. Vad hände? Vad fan, har du lagt in el i dina skott? Det är så jävla pro! Fy fan vad lågt. Man stod ju bara skaka ju. Ja, men fan, ska vi ta oss härifrån? Vi kör bilen härifrån. Nej, men det är ju twisty jumps och skit. Yes! Han börjar skrika. Hur vågar de seriöst springa på det här? Jag hade aldrig gjort det här. Nej, jag hade gått runt. Hallå, hur ska vi... Nej, jag hade kastat mig ner för berget. Det är fan säkert. Jaha. Så här långt ner stod den inte förut. Det är någon jävla som knuffade ner bilen. Oj, jag spawnar här uppe. Ja, jag är också här uppe. Jag lyckades ta mig förbi. Var är butchern? Där kommer butchern! Hjälp, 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 hjälp! Look out! Ah! Nej! Hittar min bil! Hitta ner honom! Vi puttar ner den! Kom igen! Kom igen nu då! Nej! Nej, sluta knuffa! Den åker faktiskt ner! Jag vet det! Flytta på den! Nej! Hoppa istället! Oh, nej, du nej, kommer vad är upp. Som händer nu då? Du kommer upp! Jag måste knuffa ner. Jag ska sledgehamma den. Alltså, vad är det bakom mig egentligen? Ingenting. Varför glider jag åt vänster för? Du sitter fast i trappan kanske. Nej, det gör du inte. Jag glider åt höger. Men du, dina framdäck är ju nere. Är framdäcken nere? Ja, de är nedanför det. Vad i helvete står det på bilen för? Oh, nästan. Det är någonting bakom mig, bilen fastnar. Nej. Du kommer inte upp för kanten bara. Släpp bilen så springer vi tillbaka sen. Nu lyfter bilen. Du kommer inte upp, släpp bilen bara. Du kommer inte upp, släpp den bara så får den bilen ner. Vad är det, en så jävla kant bakom mig? Det är ingen kant bakom dig, det är en kant framför som inte hjulen kommer upp för. Åh, vad tur du har. Nej, jag är bäst. Ja, visst. Det. Typ 100 försök. Skulle vara den om vi skulle... Ja, men då står du sämsta vägen.
Nu är det någonting bakom mig. Det är en sten bakom. Jävlar, nu kommer jag åka ner. Nu är det då. Det finns en quest där. Gör det, kör upp dit. Vart? Upp. Ja, dit. Men vägen går inte dit. Det gör den visst det. Vägen går hitåt. Man har spår på bilen. Jag kan tyvärr inte se vart jag kör. Man kan köra igenom det här trädet, kolla. Ofta. Jag har kört runt det varenda gång. Stanna då för fan. Vad fan? Var ska vi? Jaha. Jaha, det är där inne. Mappen var helt jävla CP. Den vill åka bakåt igen. Men är det någon som har stängt? Flytta på dig! Jävla tjockis. Varför glider man ifrån dörren när man öppnar den? Där inne finns en detox mod förresten. Nej, dit skulle jag inte. Åh jävlar. Det är ganska bra. Tijuana machete får man. Den sög egentligen. Den flög ut ur honom. Han har en ny quest. Måste gå och hämta de här troféerna. Nej, det var fel rum. Den där kan få ligga kvar där. Åh, jag har pumphagelskott. Varför var det ingen som tog den här questen? Därför jag måste gå och sälja vapen så jag kan ta upp min machete som ligger där. Pissnödig. Gå och pissa då. Ja, jag ska. Polisbatong. Den verkar rätt dålig. Den säljer vi. Det är nog man ska ha kvar den här jävla sledgehammer. Den suger ju egentligen. Jag använder den aldrig. Jag hatar sega vapen. De är taggiga. Det är det som typ suger. Slå backa. Ja, jo, det stämmer när man möter typ ett dag eller något sånt. Ja. Så nu har jag så jävla mycket vapen i alla fall. Jag säljer Magnum, men... Så, nu borde jag kunna gå och hämta den. The sooner you find it, the sooner I can continue my research. Har vi en ny quest? Wet job. Gud vad fel det låter. Short shotgun får vi. Kan ni workbench? Den är längre bort. Den är in här. Så säljer vi den där jävla grejen som jag inte vill ha. Oh, jävlar vad den var värd mycket. Jag har 18 000 cash eller något sånt där. Nej, 20 000. Han behöver mer. Jag har aldrig rätt sak. Det är metal scrap som vanligt. Va? Oh my god, upgrade kost 12k. Wow. Alltså, kan det seriöst inte vara någon som säljer metal scrap? Kom igen. Jag kanske har en. Jag kan kolla. Metal. Jävlar vad jag saknar här. Nej, jag har inga metal scrap. Nej. Just det. Jag gick på toa i morse, skulle tjockisen börja spy upp massa hårbollar. Ja, ah, trevligt. Han spyr ju hela tiden så det spelar ingen roll. Ja, ah, men hårbollar. Så att han bara... Man bara, vad fan håller han på med? Det kom... Någonting. Så la han av efter en stund. Vad i helvete, hitta 1800 i en kassaskåp. Jag hittade en porrtidning. Hej hej! Jag kan se det där inne. Porrtidning. Hej. Hitta fakta. Om man vill ha, det finns fakta inne på toa. Maybe I'll find something useful.
Jag har förmodligen redan tagit den. Jaha, vad ska vi göra nu då? Get floater tissue. Vi måste hitta en tjockis eller en boomer. Jag tror jag kanske har något sånt där. Men, vilken quest? Wet job. Jaha, nej, men då är det någonting som är quest item. Så, nu ska vi en floater. Den är här borta någonstans. Nej, nu ska vi in igen. Nej, det ska vi ta oss då. Min tracker säger att jag ska gå hit. Jag har ingen tracker. Du kanske har en floater tissue i sådana fall. Jag har ingen aning, men min tracker säger att jag ska gå hit. Aha, jag hade redan en. Jag fick en dangerous shotgun. Short shotgun. Den är bättre än vad min är. I got a shotgun. Den är bättre än vad min suga är. Jag har precis laddat min shotgun också. Men fuck you! Du stänger dörrarna. Vad har vi för quest där? Har vi någonting här inne förresten? Vart fan är min... Där är shotgun. Nej, det där har vi inte. Kill Vargas. Nu det är... Kill Vargas. Ja. Dr. West. Talk to... Nu ska vi till OPE igen. Vem fan är Loreen? Tjockis. Vilken gör vi? Va? Vilken gör vi? Den där main questen. Oh god, vad fan har jag ens equipat? Sådär. Vilken quest? Main questen? Ja. Fel håll. Jag sitter fast. What the fuck, så. Svänga till höger. Jag sitter fast. Jag gör det. Jag står uppe på kanten. Vi lyfter. Vi åker upp på byggnaden. Jag står... Jag lost in powers! Så jag studsar rätt nu? Nej, oh my god, gå ut, hoppa ut i bilden ska du se värsta Austin Powers. Det är en Austin Powers här. Det ser så jävla CP ut härifrån. Alltså, det är någon under bilen också. Det här är en extrem Austin Powers. Kolla på det här då, Christian.